Hej! Nu i min schyssta nya outfit så ska jag börja med projekt 1. Där uppe ska vi göra sen en urtträdgård. Det tänker jag börja med nu. Hej! Hej! Hej igen! Ja, projekt 1 var ju att ordningställa en... göra en urtträdgård. Och det håller vi på här. Och... ja, vi är snart på sluttampen. Så att nu är det bara att lägga ny fräsch jord. Lite luckor i jord. Och så sätta ner våra örter som vi ska ha. Och ja. Vilka kanonkläder. Ja, vi syns om en stund. Hej. Så. Ja, då är vi klara med urtträdgården. Här kommer nu växa väldoftande, härliga, goda örter framöver. Och det, ja, det är snabbt gjort med projekt 1. Kläderna är ju som nyanvända. Får gå på nästa projekt då, får se hur det funkar då. Nu är ju en kaffe och en glass.